Tja hörni och välkommen till en ny video från mitt kontor igen, aka köket, fast från en annan vinkel. Förut satt jag ditom mot hitom, nu sitter jag hitom mot hitom. Variation är nyckeln, säger de. Men idag ska vi snacka lite kameror. Det är även för att jag har ju varit i det här valet själv. Jag ska köpa min första kamera. Och jag ska berätta några misstag som jag gjorde som ni kan liksom komma ifrån. Så inte ni gör de misstagen också, för det kan bli väldigt dyrt. Så jag har några tips och vi ska hoppa rakt in. Tips nummer ett, det är att köra fullt ut direkt. Man blir tipsad från säljare ganska ofta i fotobutiker att först köpa en lite billigare, sen kan du köpa nästa, så lite så här dyra version. Och sen när du har lärt dig tillräckligt, då kan du köpa den här jättedyra fullformatskameran. Men istället för att liksom spendera de två billigaste kamerorna först och lära sig de här nybörjarkamerorna, så tycker jag bokstavligen att man ska köpa den man vill ha direkt, den här dyra, den här bästa, för att lära sig från grunden med den. Och då kan du också ha, den kommer du kunna ha i flera år. Kamerorna de gör idag, de är så jäkla bra, liksom 2020, vi har extremt bra kameror, vilket märke du än väljer. De är så bra, så köper du den här jättedyra, då kommer du spara in på det ändå, för den kommer du kunna ha flera år framåt, för kvaliteten kommer att hålla. Så det är tips nummer ett, gå fullt ut direkt och köp den där dyra kameran som du vill och lär dig därifrån istället för att köpa en, sen sälja, köpa en, sen sälja, sen köpa den. Kör fullt ut direkt. Tips nummer två är att hålla dig till ett märke. Liksom väljer du Canon så tycker jag att du ska stanna där så länge som det går. Köper du Sony, stanna där, köper du Nikon, stanna där. Och det är det för att om du köper en kamera och om någon anledning liksom går emot mina tips här nu, men om någon anledning du vill köpa en ny kamera, så kan du fortfarande ha samma objektiv, för objektiven är ju ganska dyra. För om du köper en Sony kamera och har massa linser, massa objektiv, och sen köper en Canon, då måste du sälja de här Sony objektiven också och förlora massa pengar på det. Du kan köpa en adapter så man kan använda sina Sony lenses på Canon-kameror, men det blir inte samma sak, det blir inte riktigt samma fokus. Kameran blir större för adaptern är oftast ganska tjock. Så jag rekommenderar att hålla sig till ett och samma märke. Så köper du Sony, håll dig till Sony, så kan du liksom ha samma objektiv hela tiden och det kommer spara dig pengar i, ja, längre fram. Det kommer spara pengar helt enkelt. Och tips nummer tre, om du är liksom trött på din kamera, du tycker den är dålig och du ser att andra har bättre, testa innan du säljer den att köpa ett nytt objektiv. Objektiven gör ju ganska mycket. Det är liksom allt från bländare till liksom kvalitet av märke. Testa köpa det här dyra objektivet istället och kolla om det blir bättre. För det gör väldigt, väldigt mycket. Kamerorna kan väldigt mycket. Även de billigare versionerna idag är extremt billiga eller är extremt bra. Gud vad jag slamlar med orden idag. Men du kan fortfarande få till riktigt bra bilder om du har rätt objektiv. Du kanske har ett objektiv som är med väldigt hög bländare och det är liksom mörka tider. Eller du är på ett mörkt gym eller du har bara mörk omgivning och du måste höja ISO ganska högt. Det kan vara en anledning. Då kan du köpa ett objektiv, ni ser vad jag blandar, med ett mindre bländare. Och då kommer den klara av ljus, alltså mörkare ljus mycket bättre utan att ta upp ISO alldeles för högt. Så börja med att kolla ett nytt objektiv innan du köper en helt ny kamera om du känner att den inte klarar av det du är ute efter. Och tips nummer fyra, det är att lära dig redigera. Liksom samma där, att får du bilder som du inte riktigt, du får dem inte se ut som du vill, gå en liten hårdare kurs istället att redigera. YouTube är så sjukt bra. Extremt många visar hur de redigerar, hur de löser alla problemen. Du kanske inte bara har kommit dit i din nivå att, av redigering, så försök lära dig redigera lite och se skillnaden. Jag vet inte hur många bilder som jag har räddat som folk har skickat till mig. Jag får inte den här som jag vill du hjälpa mig snälla snälla? Och då är jag schysst ibland självklart och redigerar, för det går väldigt fort för mig. Jag har några presets som fixar brus,
som fixar skuggor och så vidare. Och så har jag kunnat rädda de här bilderna och gjort dem som de vill på bara någon minut, för det här visste de inte om. Att deras liksom kamera kunde göra, det är liksom redigeringen som är poängen, det är där man gör den största skillnaden. Och om du inte har något redigeringsprogram som du vet om, ladda ner Lightroom, det är typ det 95% av fotografer använder, känner jag. Och tips nummer 5, det är liknande nummer 3 och 4. Du gör testköpa ljus. Köpa en LED-lampa som jag har på just nu, som gör mig lite brun, hoppas jag på. Det som ger lite varmare ljus, för om det är liksom dåligt ljus ute, det blir mörkt eller du är på ett mörkt ställe, då kan en LED-lampa eller ett ljus, en softbox eller någonting liknande göra det mycket bättre. Till och med blixtar kan du köpa. Så innan du köper liksom en dyrare kamera, en dyrare objektiv, testa ljus, lär dig redigera och testa dig fram helt enkelt. Hoppas de här tipsen får er att köpa den kameran ni önskar efter. Och tänka efter lite innan ni liksom hoppar loss på allt möjligt. Nya kameror, objektiv, ljus, hit och dit. Utan fundera. Gör rätt. Ha inte för bråttom. Bara för att den är dyrare betyder inte alltid att den är bättre. Hoppas ni köper den kameran ni vill ha nu efter de här tipsen. Lycka till. Skriv alltid till mig om det är något. Prenumerera gärna för det kommer fler liknande videos och massa andra roligt. Ha det bäst. Ciao.